Det var troligen historiens mest lukrativa kriminella verksamhet. Mellan 1979 och 1984 smugglade den sicilianska maffian heroin för 2 miljarder dollar till USA. Det gjorde många maffiamedlemmar rika. Det ledde också till krig. På Sicilien slogs rivaliserande maffiabossar om kontrollen över heroinhandeln. Men de ohyggligheter denna kamp utlöste fick en gudfader att bryta mot maffians heliga tystnadslöfte. Hans avhopp skulle leda till ett transatlantiskt anfall mot maffian, vilket för första gången på allvar skulle hota dess makt. I slutet av 1970-talet flödade heroinet i USA. Det smugglades in som italienska konserver och distribuerades via pizzerior som ägdes av den sicilianska maffian. Det var The Pizza Connection. Heroinmissbruket i USA hade nått epidemiska proportioner. Men för amerikanska gangsters stod heroin för pengar, stora pengar. Henry Hill var en storlangare i New York. Hans livshistoria skulle senare komma att odödliggöras i filmen Mafiabröder. Hill hämtade heroinet på pizzerior som ägdes av den sicilianska maffian och sålde det vidare till langare på gatan. Även för en gangster med låg rank som Hill var vinsterna enorma. The amount of money that I made was, I mean, was astronomical. I mean, you make 20,000-30,000 a day at the wholesale. I mean, I'm serious. Shopping bags full. I didn't have places to put them, put the money. And you accumulate it so quickly, you know, you just, that's a whole nother lifestyle. A whole nother lifestyle because, you know, you go from, you know, a few hundred thousand to millions quickly, you know. Det var härifrån heroinet kom, Palermo på Sicilien. I stadens katakomber finns kroppar som bevarats för eftervärlden. Här har dyrkandet av de döda en mycket lång tradition. På 1980-talet hemsöktes ön av död och mord. Ett blodigt maffiakrig rasade där striden gällde kontrollen över heroinhandeln med USA. Det var ett krig som startats av en grupp våldsamma mafiosi från Corleone. Ett maffiafäste i Siciliens centrala bergstrakter. Samma plats som även gav namnet till Marlon Brandos rollfigur i filmen Gudfadern. Ledaren för maffian i Corleone var en mördare vid namn Toto Riina. Han blev snart mer känd som Besten. Under 1981 och 82 påträffades kropparna efter Rinas fiender på Palermos gator var och varannan dag. Men en kompakt tystnad gjorde det omöjligt att ställa mördarna inför rätta. En kväll sköts en av Rinas rivaler utanför den lokal i Corleone där statsfullmäktige höll möte. Det var en kväll som Dino Paternostro minns tydligt. Dopo un poco scendiamo dalle scale e vediamo questo morto ammazzato di coperterre. E io allora giovane di 25 anni, al sindaco che ero accanto a me, ho detto telefoniamo ai carabinieri. Lui mi guarda
e mi fa: telefonaci tu ai carabinieri. C'era una macelleria là di fronte e ho chiesto al titolare: senta, mi fa fare una telefonata, telefona ai miei carabinieri. Lui mi guarda e mi fa: no, il telefono è in guasto. Ingen ville säga något. Polisen hade små möjligheter att stoppa slakten. Men en förändring var på väg. Fem undersökningsdomare i Palermo skapade en särskild enhet för kampen mot maffian, och den drivande kraften var Giovanni Falcone. Falcone växte upp i en fattig del av Palermo, samma kvarter som även var en grogrund för framtida maffiamedlemmar. Men Falcone blev uppfostrad att respektera lagen. Ha avuto una grande influenza nella formazione del carattere di Giovanni. E poi soprattutto l'aria che si respirava in famiglia, che era un'aria in cui la patria, l'amore per la patria era uno dei valori al primo posto. Falcones bas i kampen mot maffian var Justitiepalatset i Palermo. Men även här var hans liv hotat. Myndigheterna gav honom inget extra skydd. Kända maffiamän rörde sig fritt i korridorerna. Liliana Ferraro var en nära vän till Falcone och kollega med honom i kampen mot maffian. En dag, på tjänsteresa från justitieministeriet i Rom, kom hon för att träffa Falcone. L'ho visto dietro una scrivania e stava salutando un signore molto anziano e lo stava salutando in modo molto, anche molto duro, un signore molto anziano e mi sembrò anche strano. Poi dopo mi spiegò che questo signore era prestanome di una società e svolgeva attività sicuramente non legale. Falcone använde en enkel taktik i sitt arbete. Heroinet smugglades från Sicilien till USA och pengarna flödade i motsatt riktning. Om han kunde hitta dokument som bekräftade den här hanteringen skulle han kunna väcka åtal mot maffians ledare. Spåret ledde till USA där den amerikanska maffian sålde heroinet som den sicilianska maffian smugglat in. Det här är en amatörfilm tagen i Brooklyn på 1950-talet. Men det är ingen vanlig familj som filmats. Dominic Montillo uppfostrades av sin morbror Nino Gaggi. Gaggi hade en hög ställning i familjen Gambino, en av de mäktigaste maffiafamiljerna i USA. Morbror Nino förde in Montillo på brottets bana. I slutet av 70-talet var Montillo också en Gambino-man och han använde en restaurang på Manhattan som bas för sina affärer. They used to call this restaurant my headquarters. I would sit and do business here, everything from the drug business to my loan shark business. I felt very secure here. I always had a place to stash my weapons. Montillo kunde själv se hur heroinet förde samman den amerikanska och den sicilianska maffian, hur de förenades av lusten att tjäna pengar. When the heroin was involved, the Americans and the Sicilians would hold hands and do the deals, you know, do business together. But other than that, we had very little to do with them.
Det fanns ett dilemma. Maffiabossarna älskade pengarna som heroinet gav, men de fruktade de långa fängelsestraff som langare dömdes till. Män som hotades av decennier i fängelse kunde frestas att bryta omerta, det heliga tystnadslöftet. It was like, don't get caught. You know, we want to ask where the money came from. Just don't get caught. And it wasn't about they had something against dealing drugs. They just had something against the heat that the drugs bring. Men bossarna var för sent ute. Uppmärksamheten var redan på gång. Varje år tjänade den sicilianska maffian miljarder dollar på heroinsmugglingen i USA. Men USAs brottsbekämpare ansåg att det nu var dags att knäcka de sicilianska gängen. Det var en kamp som fördes på gatan av män som narkotikapolisen Frank Panessa. Panessa arbetade under täckmantel. Han låtsades vara taxichaufför för att kunna infiltrera New Yorks undervärld. Han noterade att sicilianska gangsters ofta åkte från New York till Philadelphia. Två maffiamän som greps i Philadelphia fick ett ultimatum av Panessa: gå i god för mig inför sicilianerna, annars blir det fängelse. Panessa var tvungen att bluffa sicilianerna tro att han var en gudfader. The two informants that we had selected a restaurant in South Philly which was a known mob hangout. And we went there for dinner with the Sicilians. I sat in between the two made Italian guys here in Philly. And when the food came out, they would serve me first. And so the Sicilians were looking at this. They, you know, they knew, men of honor, that I must be somebody. Panessas mål var två sicilianska bröder, Paolo och Giovanni Laporta. De här hemliga övervakningsbilderna visar bröderna med Panessa utanför en pizzeria i Philadelphia. Det första steget var taget. Panessa var accepterad. Nu skulle man gå vidare. I told them I had an import-export company. And so when they would come down to visit, we would rent trucks. Okay, and we'd have the metallic stickums from the side of the trucks, and we would put them on the side of the trucks, and it said Prima Import Export, Trevo's, Pennsylvania. So when they pull into the parking lot, they would see my fleet of trucks. And they thought, well, this must be a legitimate business. Panessa höjde insatsen. Han sa att han även hade ett bolag i Tyskland som de kunde använda för smugglingen till USA. Giovanni Laporta ville gärna besöka det tyska bolaget. Så den amerikanska narkotikapolisen bad sina tyska kollegor att skapa ett dotterbolag åt Panessa. In the airport, this big burly German comes up to me and hugs me and he says, Frank, so good to see you. I've never met him in my life, you know, and I introduced him. He introduced himself to Giovanni. And we go out to this big Mercedes-Benz that's outside. And he says, look what Frank got me for Christmas. You know, and we get into the Mercedes-Benz and we drive to this company. And it's Prima Import Export. We go in the door and here's this young blonde Fräulein comes up to me and hugs me. Says, Frank, so good to see you. Here are the cookies that you like. And she had a tray of homemade cookies. Panessas djärva bluff gav resultat. Han hade avslöjat en omfattande brottsorganisation. Bröderna Laporta berättade att de kunde tvätta 5 miljoner dollar per dag, det vill säga över 1 miljard per år. Och det var inte bara heroin man gjorde affärer med. Bröderna kontrollerade dessutom 75% av kokaindistributionen på USA:s östkust. Paolo Laporta came down to Philadelphia. And I met with him in one of the pizza shops. And on the table,
was 30 kilos of cocaine. And he says, here, take a few kilos. I said, well, you know, I'm not into that. You know, I'm doing the other stuff, meaning the heroin, and I'm not into the coke, you know. And Paolo, I guess it was his son, it was like a little six-year-old, was standing there. And I said, I feel in a slang term, I said skumbari, which means I felt itchy that the little kid was down here, you know, and looking at all this dope on the table. And so he said to the little kid, what do you see? And the kid in true mafia form said, I see nothing. And that threw me for a loop. He was, mafia in training. Panessa skuggade bröderna Laporta under 9 månader medan de skeppade heroin mellan Sicilien, New York och Philadelphia. Bägge två dömdes senare till långa fängelsestraff. Med så mycket pengar på spel hade Panessa inga tvivel om vad som hade hänt om han hade avslöjats. De som inte skötte sig mördades och sen gjorde man sig av med kropparna. Henry Hill fick ofta hjälpa till att skaffa undan kvarlevorna efter maffians offer. We usually buried them. A few times we threw them in a fucking lot somewhere, you know, just leaving the cars and had them chopped up. And just bringing the car down to the junkyard. Put two of them a couple of times in the trunk and they get smashed and go to Japan and make ashtrays out of them. The easiest places to bury bodies was in our clubs, you know, in the basement, of course. we just dug the hole and right there and put the body in the lime and it would disappear in, you know, a matter of months. Forget about it. Den här kyrkan var en gång en maffiabar som ägdes av mördaren Roy DeMeo. This was probably the most notorious bar in Brooklyn. It was the headquarters for the DeMeo crew. I'd say 70% of their murders were done at this location. You always were scared to be around this crew. I don't care who you were. There was always a certain apprehension. Baren hette The Gemini Lounge, men den kallades Skräckhotellet. Montillo fick själv uppleva hur sant öknamnet var. They would invite you to the horror hotel. And when you walked in, there was this hallway, and Roy would jump out, shoot you in the head with a silencer-equipped pistol. Then he would wrap a towel around your head so the blood wouldn't start hitting the walls and all of that. Then Chris would come out in his underwear because he didn't want to get his clothes dirty and stab you in the heart a bunch of times to stop the blood from flowing. Det är framförallt ett besök som etsat sig fast i minnet. Sat down like we always did, you know, spaghetti. Joey always made good red sauce, good spaghetti. And, you know, we're starting to eat. And then I looked into the bathroom. The door was open about this much. And there's two bodies hanging in there with their throats cut. And I said to Roy, I said, you know, what's going on there? I said, who are those guys? He said, nah, don't worry, you're not staying for dinner. Barens ägare Roy DeMeo var utbildad slaktare och såg till att hans gäng hade rätt verktyg för sina ohyggliga sysslor. They're hauling these bodies out. And they're just starting to hack away, sawing off the heads, getting rid of the arms, gutting them. They had these plastic garbage bags, and they'd put the pieces in there, and there was a dumpster outside, and they'd take the boxes, throw it in the dumpster, and one of the crew, Anthony, sent his people at a carting business, and they'd call them, and they'd come and pick up the dumpster, get all the body parts in there, and they'd go to the Fountain Avenue dump, and by the next morning, there's 3,000 tons of garbage on top of those pieces.
So needless to say, no one was ever found. When they start to dismember the bodies, something you can't show in movies or on film is the smell that comes out of the body. And while they're doing that to the bodies and you're sitting there eating spaghetti with red sauce, it's a pretty good test to see whether you're going to stand up to it or not. Good memories and bad memories. Because I did have some good times here. You know, I mean, what you got to understand was, it's a weird thing to say, but these guys were my friends. På Sicilien var brutalt våld ingenting ovanligt. Gömd någonstans på ön fanns mannen som styrde heroinhandeln med USA, den sicilianska maffians gudfader Toto Riina. Riina hade mördat sig fram till toppen av maffian just för att ta kontroll över herointrafiken. Hundratals kan ha mördats på hans order. Det var ytterst få på Sicilien som vågade trotsa honom. En som vågade var undersökningsdomaren Giovanni Falcone. Från sitt kontor i Palermos justitiepalats förde Falcone och en handfull modiga kollegor ett ensamt och riskfyllt krig mot maffian. Men hjälp var på väg. Qui Falcone. I maj 1982 skickas en italiensk armégeneral till Sicilien med uppdraget att krossa maffian. Men kort efter hans ankomst till ön skjuts han till döds i Palermo. Hans unga fru dödas också. Händelsen väcker en våg av folkliga protester. Vid begravningen fick de två kistorna applåder, men folket buade och spottade på de politiker som var närvarande i vrede över att de tolererat maffian så länge. Den italienska regeringens respons blev att äntligen ge Falcone det stöd han så väl behövde. Liliana Ferraro var sedan länge en vän och kollega till Falcone i kampen mot maffian. Justitiedepartementet i Rom skickade över henne för att se vad han behövde. Hon blev bestört över Falcones arbetssituation. Quando sono entrata ho visto questa scrivania di metallo vecchio e carte dappertutto. Una sedia che era completamente coperta di fascicoli, mancava di una gamba e lui mi disse questo è l'ufficio, queste sono le nostre attrezzature e questo è il nostro modello di efficienza. Poi se tu pensi che si può fare qualcosa, qualsiasi cosa va bene. Falcone tog sig nu an striden mot Toto Riina med förnyad kraft. Han var nära ett genombrott. Nätet höll på att dras åt kring två maffiabossar, bägge två med nära anknytning till Toto Riina. Detta skulle till slut leda till det största nederlag maffian någonsin upplevt. I USA hade de FBI-agenter som arbetade med att stoppa heroinsmugglingen från Sicilien gjort en upptäckt. FBI hade avlyssnat samtal från Knickerbocker Avenue i Brooklyn, en gata där flera misstänkta sicilianska mafiosi bodde. Maffian använde gärna telefonkiosker för sina affärer. Vad de inte visste var att dessa var satta under bevakning. De här bilderna kommer från FBI-spaningsmaterial.
Men under samtalen använder de en siciliansk dialekt som var närmast obegriplig även för italienare. Och de använde koder. Heroin kallades skjortor. Men det fanns experter som FBI-agenten Carmine Russo. Russo föddes på Sicilien men kom till USA som pojke. Precis som domare Falcone hade han vuxit upp med en djup avsky för maffian. Russo förstod sicilianskan och snart hade han snappat upp referenser till chefen för operationen. He was not being called by his name. He was either called the shepherd, the uncle, the professor, anything other than his name. That of course piqued my interest. Utredarna kunde inte identifiera honom, men så gjorde sicilianerna ett misstag som löste hela gåtan. Under ett samtal nämndes italienska tidningsartiklar om maffiamedlemmar som dödats i Sydamerika. Artiklarna nämnde en maffiaboss vid namn Gaetano Badalamenti. Badalamenti hade varit en av de största, bossarnas boss inom den sicilianska maffian. Men han hade förlorat kampen om herraväldet och tvingats fly till Brasilien för att inte bli dödad. Därifrån exporterade han nu heroin för miljoner till USA. Förvånande nog styrdes den verksamheten av samma man som störtade honom från tronen inom maffian, Toto Riina. Om vinsterna var goda hade Riina tydligen ingenting emot att göra affärer med tidigare fiender. Once the FBI determined that we were dealing with a former boss of all bosses of the Sicilian Mafia, the goal of the investigation turned its attention to Gaetano Badalamenti. Undersökningen tog fart. USA:s justitiedepartement kopplade in Richard Martin. Martin talade flytande italienska och hade lång erfarenhet av att bekämpa organiserad brottslighet. He said, you know, this is like hooking the shark. When you bring the shark onto the boat, you got to be sure that you can kill the shark. And what I meant was, you know, if we bring this guy in, we've got to be sure that we can convict him. I mitten av 1983 gjorde FBI ett viktigt genombrott. FBI hade börjat misstänka en siciliansk pizzeriaägare vid namn Pietro Alfano som bodde i den lilla staden Oregon i Illinois, 15 mil väster om Chicago. En närmare kontroll av honom bjöd på en stor överraskning. Hallå! Hej, fratello! Alfano var Gaetano Badalamentis systerson. Dove? Where about? De två männen talade i kod när de gjorde upp sina heroinaffärer i telefon. Men Alfano kunde aldrig komma ihåg vad koden var. I refer to Badalamenti's nephew Alfano, Alfano the buffoono, because he was a complete idiot. I mean, Badalamenti was the type of person that talked in code and all that. But Alfano forgot what the codes meant, and he would tell him to go to a certain place, and he couldn't remember what the code was for that place. But Badalamenti didn't have any choice. He depended on him for the distribution out of the Midwest. Frustrationen över släktingen kokade över. Badalamenti beordrade honom till ett möte. I ilskan råkade han säga platsens riktiga namn, Madrid i Spanien. Rättsväsendet tog tillfället att slå till.
I april 1984 greps bägge två av den spanska polisen. Det här är bilder från gripandet. Badalamenti är mannen till vänster i bild. Han dömdes till 45 års fängelse för smuggling av heroin värt 1,6 miljarder dollar till USA. Polisen hade skurit av maffians viktigaste importkanal för heroin. Men därefter tog det stopp. Badalamenti vägrade bryta mot maffians tystnadslöfte. And if you would like to give us the information we require, I'm sure it's possible to come to some arrangement. Han vägrade förråda den maffiaboss som styrde heroinhandeln med USA, Toto Riina. So what I need to know from you is, det som sen hände, who is supplying the drug? Går till historien. I Brasilien satt en annan maffiaboss i häktet, en vän och kollega till Badalamenti vid namn Tommaso Buscetta. Han hade också flytt från Sicilien och Toto Riina. Under kriget om herraväldet på Sicilien hade Riina dödat två Buscettas vuxna söner. Italien begärde Buscetta utlämnad, men han var fast besluten att aldrig återvända. Han var övertygad om att Riina skulle döda honom och hans nya familj. Så han svalde en dos strychnin som han i hemlighet hade burit med sig sedan han greps. Men självmordsförsöket misslyckades och han sattes på ett plan till Italien. Fortfarande svårt medtagen fick han hjälp att gå av planet i Rom, skyddad av en skottsäker filt. Buscetta fattade nu ett avgörande beslut. Om USA lovade att skydda hans familj skulle han utkräva sin hämnd på Riina. Men inte på det vanliga maffiasättet med mord. What he wanted in exchange for cooperating with the Italians, with the Americans, with anybody, was to protect his family. He didn't ask for a reduction of his sentence. He didn't ask for any special treatment. The only thing he wanted was to be sure that his family would be safe. I Rom började Buscetta avslöja maffians innersta hemligheter. Buscetta var den högsta maffiamedlemmen någonsin att bryta mot den heliga tystnadsplikten. Han avslöjade maffians hemliga värld för Giovanni Falcone, den undersökningsdomare som så länge utkämpat ett ensamt krig mot maffian. Mellan juli och september 1984 pratade Buscetta nästan utan uppehåll. Signor Buscetta, come ho organizzato il traffico? Orden i den här rekonstruktionen är direkt hämtade från förhören med Buscetta. Tutte le famiglie di Palermo sono coinvolte nel traffico della droga. Tutte. Tutte. Più sei vicino al capo e più soldi puoi tenere per te. What he was really able to do was describe how the mafia operated, both in the United States and Sicily, how the two worked together and how mafia rules enabled an organization that was spread around the world to function. Com'è costruita esattamente? Buscetta förklarar att nyckeln till maffians framgång var den strikt militära disciplinen. Alla testa di ogni famiglia c'è un capo che viene nominato dal consiglio degli uomini d'onore. Somebody could pick up the phone in Sicily, call Oregon, Illinois, have a 30-second conversation and make a contract that would be binding. E poi ci sono i soldati che sono organizzati a gruppi di 10 sotto la guida di un capitano. He could explain how different people
dotted around the world could take responsibility for different parts of the narcotics business and make it work. Det fungerade eftersom alla maffiamän hade svurit en ed under en hemlig invigningsceremoni, och bröt man mot eden blev straffet hårt. Poi una volta nella stanza gli venne appunto un dito con uno spillo. E il sangue che esce viene versato su un santino. He explained that anybody could be a member of the mafia. You know, it could be a priest, it could be a doctor, it could be anybody, so long as he was male and Sicilian. Once they joined, they were bound by the same rules, and the rules were enforced with death. Helgonbilden läggs i handen och tänds på. E mentre brucia, lui dice: possano le mie carni bruciare come questo santino, se non manterrò il mio giuramento. Bocettas vittnesmål bidrog med de pusselbitar som saknades och förklarade hur ett kriminellt gäng på Sicilien kunde styra den största heroinsmugglingsoperation som upptäckts i USA. Lagen hade hunnit ikapp maffian. Dentro la stanza. Under flera år hade den sicilianske domaren Giovanni Falcone försökt ställa maffians ledare inför rätta. Uppgifterna från avhopparen Tommaso Buccetta gav honom chansen att göra det. Falcone beordrade gripandet av nära 400 maffiamän, både chefer och fotsoldater. Men Toto Riina, ledaren för den sicilianska maffian, var inte en av dem. Nu behövdes en rättssal stor nog för rättegången. I Palermo fanns inga lokaler som var stora nog eller säkra nog. Justitieministeriet bestämde sig för att bygga en jättebunker inne på centralfängelsets område. Falcones vän och kollega i Rom, Liliana Ferraro, fick ansvar för projektet. Om maffian hade fått reda på hennes uppdrag hade hon svävat i livsfara. Så resorna mellan Rom och Sicilien gjordes i största hemlighet. Prenotavo l'aereo con un nome diverso, molto elementare, e telefonavo al geometra dell'impresa che stava costruendo l'aula e gli dicevo con quale aereo arrivavo. E lui mi veniva a prendere con la giardinetta del cantiere, con la macchina sporca di calce. I väntan på rättegången befann sig Buccetta på hemlig ort i USA under ständig bevakning av den amerikanska narkotikapolisen och FBI. En dag fick han besök av sin svåger, ett besök som dock hade ett specifikt syfte. Agenten Tony Petrucci var där. Buccetta was offered a large amount of money not to give testimony. They wanted him to stop. He told the individual he would not. That individual went back and told him that he would not do it, and they just assassinated him. They killed the messenger for it. I Palermo var bunkern där rättegången skulle hållas färdigbyggd. Bunkerns väggar var byggda i armerad betong och starka nog att stå emot en raketattack. Inne i själva rättssalen hölls de åtalade i 30 celler. Den mest spektakulära rättegången i maffians historia, den så kallade maxiprocessen, skulle till att börja. Falcone skulle föra åklagarsidans talan. Stjärnvittnet skulle bli Tommaso Buccetta.
quando si seppe che doveva, che Buscetta si era pentito e che collaborava, e fu ipotizzato anche un attentato dall'alto, e anche lì furono giorni nei quali la sorveglianza nei cieli fu molto molto potenziata. Rättegången inleddes i februari 1986. 3000 beväpnade soldater och en stridsvagn vaktade bunkern. Nästan 500 personer stod inför rätta, omkring 10% av den sicilianska maffian, åtalade för mord, narkotikasmuggling och andra grova brott. De åtalade försökte upprepade gånger störa rättegången. Det var bara när Buscetta vittnade som tystnaden var fullständig. Han vittnade under en hel vecka, skyddad bakom skottsäkert glas. Allt han hade sagt till Falcone upprepade han nu inför rätten. He really believed that at some point in time the Sicilians would kill him. He did what he had to do testifying wise. When we got back on the plane to come to the United States, we were sitting up in on top of the 747 in the upper deck, and he said to me, Tony, he said, I didn't believe I was ever coming back. Den 16 december 1987 meddelades domarna mot de åtalade. 344 maffiamän förklarades skyldiga och dömdes till sammanlagt nära 3000 år i fängelse. Rättegången hade tagit 22 månader att genomföra. Maxi-processen var Giovanni Falcones största seger. Rättsväsendet i Italien och i USA hade nått enastående framgångar i kampen mot maffian. Det resulterade i en störtflod av maffiamän som förklarade sig villiga att byta sida. Omerta. Det heliga tystnadslöfte som i decennier hade säkrat maffians hänsynslösa disciplin hade förlorat sitt grepp. Fängslandet av ett antal höga maffiabossar både i Italien och i USA störtade maffian på båda sidor av Atlanten i kris. Hundratals maffiamedlemmar förklarade sig villiga att tjalla på sina forna kollegor. För Dominic Montillo var det utpressningsverksamheten som ledde till hans fall. Polisen grep honom med dragna vapen på en restaurang i New York. Man hade då spanat på honom i flera år. Han placerades på Metropolitan Correction Center i New York. Han visste att hans bossar var rädda att han skulle vittna mot dem. Montillo fruktade för sitt liv. My attitude was, you know, I'm not going to die in here for nothing and leave a wife and three children to fend for themselves. You know, I'm just not going to die for their paranoia that I might talk. You know? So in a funny kind of way, I think that they push you in that direction by their actions. You know, I mean, today it's like if you get arrested, they want to whack you out. Montillo hade uppfostrats att hålla maffians tystnadslöfte in i döden. Nu valde han att samarbeta med polisen. Som ung man hade han stridit i Vietnam, men att förråda sin familj och sin bakgrund var ännu värre. Testifying in court is like I'd rather be doing tours in Vietnam than that, you know, because it's like really, you know, it's hard to explain,
you know, when you're up there and they're sitting 15 feet away, all of them staring at you, you know, and it's a tough deal. It really is. It's a tough deal to live with. They brought my 90-year-old grandmother in on crutches. Cousins, uncles, aunts, they bring in everyone to shake you up. And you know, that's like every day going into that courtroom is like the first time. You know, it doesn't get any easier. Nätet började dras åt även kring andra. Henry Hill låg riktigt illa till. FBI ville förhöra honom om ett flygplatsrån som gett 6 miljoner dollar i byte. Justitiedepartementet ville höra honom angående mordet på en italiensk bankir. Och en åklagare i Brooklyn hade frågor om en oidentifierad kropp som påträffats. Dessutom hotades han av livstidsfängelse för narkotikabrott. Han bestämde sig för att samarbeta. The government arrested me as a material witness and I started to cooperate. Because I knew I would have to do life or get a bullet in the head. I knew I was a dead man. När maffian fick reda på det försökte man locka Hill till den här pizzerian i Brooklyn för att mörda honom. But I still get shivers when I'm standing here. This could have been my resting place. Believe it or not, I'm still nervous. I haven't been nervous in a while. Seriously, I don't know how many of those guys' cousins live in this neighborhood still, you know. These are the pockets of, you know, of crews, you know, that are here 50 years, you know. It's changed quite a bit, but there's always someone with their eye out a window over here. You definitely feel that you've betrayed your background, your family, yourself, you know. I can say that after years, you know, you come to grips with it, but that's not to say that it doesn't bother you. Under vittnesskyddsprogrammet fick Montillo och Hill hjälp att skapa sig nya liv. Hundratals mil från de platser där de växte upp, ständigt oroade av tanken på vad som skulle kunna hända om deras gamla kumpaner hittade dem. All in all, that whole experience is something you'd love to forget, but you never could. I mean, I have a recurring dream where I leave Nino's house and his Cadillac is parked in the driveway. And when I walk out the door, I'm walking up the driveway, and Nino, Roy, Chris, Anthony, Joey, they're all hidden under Nino's Cadillac. And as I'm walking by, Roy looks at me and goes, "Hey, Dominic, come to hell with us." And then the dream stops. Det heroinsmugglingsimperium som byggts upp under flera decennier är nu illa tilltygat. Den italienska polisen stoppar en fiskebåt utanför Siciliens kust för att söka efter narkotika. De hittar sällan någonting. Men kriget mot maffian är inte över, varken i USA eller på Sicilien. Alla testa di ogni famiglia. Under förhören med Tommaso Buccetta får Falcone höra några varningens ord. Maffian skulle inte sky några medel för att döda honom. Comitato degli uomini d'onore. Non si dimentichi che quando uno apre un conto con Cosa Nostra è solo con la morte si può saldare. Maxi-processen hade skickat hundratals maffiamedlemmar i fängelse, men bossarnas boss Toto Riina var fortfarande på fri fot. Han styrde fortfarande sitt kriminella imperium och han dödade fortfarande sina rivaler. I USA hade FBI:s största operation någonsin lyckats krossa The Pizza Connection. 21 sicilianska heroinsmugglare dömdes till upp till 45 års fängelse vardera.
aldrig mer skulle den sicilianska och den amerikanska maffian arbeta så nära ihop.